Vi heter Kajsa och Ali och vi bestämde oss för att säga upp vår lägenhet, köpa en buss, renovera den under 1,5 år för att sedan köra till Arabiska halvön. I den här videon ska vi äntligen korsa gränsen till Irak. Idag ska vi korsa gränsen till Irak. Äntligen! Det är det här ni alla har väntat på. Ja, det känns som att det är nu äventyret börjar. Verkligen. Hur känns det då? Det är lite pirrigt och så, men jag känner också att vi är väl förberedda. Jag har mitt visum, du har ditt irakiska pass, vi har CPD, vi har alla papper till bussen och vi har den här passenger list grejen. Vi har allt med oss. Är du pirrig? Hur känner du då? Du ska ju åka hem. Alltså det känns skitbra. Det känns kul. Nu kör vi! Nu kör vi. Häng med! Det är inte så vanligt att man vanlifar i Irak. Så det här blir lärorikt för alla. Nu ska vi köra en väg som liksom nästan slickar gränsen till Syrien. Och där har ju varit lite oroligt i Syrien. UD avrådde ju från att åka typ 1 mil närmast, alltså nära syriska gränsen. Så det känns lite läskigt och sådär. Men Jandarma är ju väldigt närvarande där. Det är ju en turkisk militärpolis och de kör ju omkring och patrullerar området och sådär och skyddar liksom. Och vi blev ju påhälsade av Jandarma häromdagen när vi fyllde på vår vattentank. Och de gav oss baklava och hälsade oss välkomna och supertrevliga och sådär. Så att vi känner oss väldigt trygga. Men det känns lite läskigt att veta liksom bara så här på andra sidan av den här muren så lever människor i konflikt och under hot liksom varje dag. Det känns lite läskigt. Vi har ju inte gått igenom en enda plats. Alla bara, det är lugnt. Alltså så tacksamma eller? My skin likes your skin. Your scent draws me in. Hope you'll leave some behind whenever you go. Your hand seeks my hand. 5 kilometer till gränsen. Jag är lite nervös. Där är gränsen. Oh my god, där är gränsen. Jag är så nervös. Men första steget är ut ur Turkiet. Det mest nervösa är ju in i Irak. Så wish us luck. Ja. 10 timmar snart. Snart i mål. Vi står ju i kön just nu till turkiska gränsen och det är en ganska lång kö. Ja. Vi får se lite hur lång tid det här tar. Men det var lite tur för vi behövde kolla igenom lite grejer innan och så. Så att,
Vi har kört i ungefär 10 timmar, inklusivt rast. Tack. Du har också suttit och serverat med massa mat hela tiden. Jag vet inte om de stänger gränsen för att jag läste att de öppnar klockan 9, så någon gång måste de ju stänga då. Vi hoppas att vi kan komma in ikväll och inte behöva vänta och sova utanför gränsen. Det hade ju varit... Nej, men vi är så trötta nu och den kön rör sig ingenting. Aldrig har ett knep när vi åker igenom gränskontrollen, det är att tända våra lampor så det ser så extra lyxigt ut. Jag är lite nervös. Alltså jag med. Jag är typ nervös För att att de man ska vet aldrig. röntga oss. Det vill inte jag vara med på. Peppa, vi ska inte bli röntgade. Vi låter våra kastaller skyddas. Ja, men jag tänker vi ska ge en första trick att de inte behöver titta efter något. Att det är en söt par som... De bara okej, det där är inte turistiskt. Här är katten. Vi släcker eller? Vi kan ha det lite så jag är jättepirrig. Titta, vi kan ju ha saker redo. Men jag har redan. Jag är skabb. Ja, där står väl Passport. Octopus-test. Jag förstår inte visa pass, jag vill bara visa din passengerlist. Jaha, du ska nog ha den nu då. Ja. Ascend, Jalendi. Down. Det var ju lite för långt. Men var det tullen då? Så nu var detta... Nej, det var de checkar så att du har verkligen fått stämpel och sånt. Nu har vi fått turkisk utstämpel. Nu är vi officiellt ute från Turkiet. Ja, nu är vi ute. Nu är det på riktigt. Oj, kolla värsta tanken där. Irakiska-kurdiska gränsen. Okej, då kör vi irakiska nu då. Det kan vara så här att vi behöver köpa en försäkring eller att vi typ kommer att behöva betala någonting. Men fråga då vad det är vi ska betala, vad så du vet. Jag insåg nu en sjuk grej när jag kollade på bilen framför mig och det stod Irak. Sen vi blev tillsammans så har jag varit hemma hos dig, alltså i Sverige. Och nu ska du till Irak. Hem till, alltså till mitt hemland. Ja, det kan kännas så sjukt ut. Alltså det är vi går från, alltså att känslan är väldigt, det är svårt att beskriva. Blir väldigt omflyttat. Du vet när man kanske gick i Lessebo och du säger så här: där gick jag i skolan, han gick med mig i skolan, han där kände jag, hon var vår gamla granne. Nu kommer jag säga till sig, han gick jag med i skolan, han var vår gamla granne, där bodde vi, alltså fattar du? Jag tror så här, det har varit så konstigt för vi har varit tillsammans i 5 år och jag har hela tiden saknat en bit av ditt liksom barndomspussel typ. Jag har aldrig träffat din familj, jag har aldrig sett var du växte upp liksom. Jag har inte sett ditt barndomshem, jag har inte sett var du gick i skolan, jag har inte träffat dina barndomskompisar, jag har inte, alltså så här, den delen har jag hela tiden fattat i vår relation för det är också typ så här,
Jag vet inte, det är ju någonting man går igenom. Det är en relationsfas liksom. Och den har jag aldrig fått typ. Så det ska bli jättespännande. Det ska du få se! Kolla, är det tigris? Kommer in här. Vi kanske måste hoppa av och så. Det känns så läskigt när de bara tar hans pass och bara kör iväg. För att man är ju rätt fucked utan sitt pass liksom. Han säger bara go, go, go. وين نقول؟ اها منها يلا اوكي مشكور احمد راضي حبيبي مشكور بس ارجع شوي. Varför sa han bara gå? Jag vet inte, men vi måste ju, vi kan inte bara åka. Vi får nog vänta på honom. Är det han vi ska följa efter eller? Ja. Så de tog mitt pass och nu kör vi efter dem. Nu kommer de. مو جو الكهرباء النظام الكهربائي والتانك مال مي 120 لتر نص صمام انت انا وياك والله اي والله. Okej, vad händer då? Den har fått stämpel på. Vi ska nu gå till 25an. Och hämta mitt pass. Det kanske vi behöver, jag vet inte, det här. Den skrev 30 vad det var. Vi ska nog betala. Det är 25. المدير كانوا اثنين Alma Kajsa. Jag vet inte om han skojar, han sa att han har spetsat sitt pass. Problemet är så här att vi måste betala en avgift för att få komma in i Kurdistan. För bussen liksom. Och vi har inga pengar. Och man tar inte kort här så som man gör i Sverige. Och det finns inga bankomater här. För då måste man ha typ ett irakiskt kort. Vi får se hur vi ska lösa det här. Ska jag ta med något? Men... Jag vet inte vad han var. Vi måste vara där åt eller? Men det skulle vara väl en ATM eller? Där. Kurdistan bank. Nej, bank. ATM. Åh, varmt det var inne. السلام عليكم. بدأت منكم ما اقدر اسحب فلوس من قطعتي العراقيه هو التوجه. اوكي. تعرف شو تسوي؟ في حال انه قاطع المستشفى مسافه ويم المستشفى مسافه اكو طريق اسمه المصرف الاهلي العراقي. اوكي. الاي تي ام ماله برا صاير. يسحب حطته اوربيتش هو الوحيد اللي بزاف تشتغل. ممنون منك. حبيبي على مشكور. مع السلامة. Så vi är fast här. Alltså tekniskt sett ja, vi är fast där. Vi måste ju betala. Hur fan ska vi lösa det här då? Men han sa att prata med han typ. Om han kan släppa förbi er så ni kan gå till bankomaten. Men nu sa han, jag har inte tagit era papper. Så ni är lite speciella. Vad gör vi Ali? Vi går till chefen. شكرا. حبيبي. ده ولا في حاجه؟ شوي نجيب ده شو حط Men det är det som är så fint. Stan Iran. Alltså, sjukt att jag kör i Iran. Jag är bara kört. Sluta jaga er Ja. Vad snyggt jobbat med killen. Ja, bra, det gick riktigt bra. Det gick ändå bra. Alltså, hade vi haft pengar hade vi tagit på att man...
tror så här att när man kör med buss så blir det liksom en successiv förändring av typ landskapet. En successiv förändring av typ byggnader, trafik. Alltså så här, så att man liksom, det blir inte den här som att man skulle flyga från Sverige till Irak. För då blir det sån kontrast. Men nu blir det liksom så här, när vi har kört hela vägen så blir det liksom en så här successiv förändring. Att man liksom också typ, man liksom glömmer typ hela tiden att så här, men det här är ett nytt land. För det är så, jag tycker att det är ganska likt typ Turkiet i så här byggnader och trafik. Men jag tror att det kommer, i alla fall här i Saco typ hittills. Men jag tror typ sen när vi kommer in typ i, alltså som Mosul och Samara och Bagdad, då kommer det nog kännas på riktigt typ. Då kommer man nog fatta att vi är i Irak. Jag är så jävla taggad. Alltså, det ska bli så kul att se Alis hemland och att få uppleva det med honom och att träffa hans familj och liksom få se var han kommer ifrån och vad han har växt upp och det som formade honom liksom. Det ska bli så spännande, jag är helt i tårar. Jag kan inte släppa de här supergulliga männen på gränskontrollen liksom, som skramlade ihop pengar till oss för att vi skulle kunna åka. Det är så fint. Hittade typ en galleria och vi ska kolla nu typ om vi får stå här. Men det verkar som att de håller på att kolla och vi får stå lite längre upp typ. Jag fick prata med bossen, skickade meddelande till alla security att ingen får störa oss. Att vi får vara i fred i natt, sova. Han sa att det fanns toaletter där uppe. Wow, fan vad nice! Välkomna hem till mig! Efter en 14 timmars körning så är vi äntligen här framme i Saco. Vilken dag det har varit idag. Alltså vilken fina människor man har träffat. Ja, alltså vilken dag det har varit. Alla vill hjälpa till. Ja, det har varit magiskt. Så jävla fint. Nu känner man ju verkligen alltså Mellanösterns gästvänlighet. Den börjar redan sippra in i våra liv. I nästa video så är tanken att vi ska upptäcka Mosul. Alltså staden som intogs av ISIS. Det ska bli så spännande och lite läskigt. Alltså riktigt spännande för jag har inte själv varit där och det staden total förstördes av ISIS och kriget. Så det ska bli jättehäftigt att åka dit. De håller ju på att återuppbygga men det är mycket kvar att se. Så det ska bli skitnice att åka dit och se vad som har hänt där. Så det får ni absolut inte missa. Så glöm inte att prenumerera på kanalen så ses vi i nästa video. Hej då! Hej då!